Välkommen till ytterligare ett avsnitt av City Skylines och min stad Sleepy Water. Jag har inte hunnit så långt. Tänkte jag, vi följer med en liten bit in i stan. Ska vi se om vi kan gå in här. Först lite grann hur vi ligger till. Strömmässigt så ligger vi bra till. Jag har ju rätt mycket ström just här nu. Det här är mod kan man säga som jag har skaffat. För att inte pengarna ska flytta på allt för väl. Eller ta slut om man säger så. Vi ska se vad vi har att tillgå här. Jag har för mig att jag hade buss. Och sån här då. Jag spelar ingen roll hur jag väljer och vänder på. Men jag tänkte ta buss. Var ska vi hitta buss att gå ifrån? Här är vi park till exempel. Så att, kan det bli rätt mycket trafik här kan jag tänka mig. Så att, nej, det var väl inte att det bästa tänkbara. Och här har vi ju de där. Construction building. Vi får bygga väg först. Jag tror det är bäst. Då kan vi bygga utanför stan. Så bygger vi en enkel väg. Jag tror vi tar den där. Så. Sen gör vi en buss. Så ska vi då buss. Busslinjen börjar här. Och så går den dit. Där. Svänger runt. Där. Jag har gjort en första busslinje också. Vi får se hur det blir. Kolla vidare. Education. Ja, vi har fortfarande några skolor här. Så att, helt aktiserade är vi inte. Lada människor. Ja, och försvarningen. Så att, då är det inte mycket att göra åt det hela. Trafiken. Ja, det är den här som är lite tight fortfarande, som man skulle kunna uppdatera kanske till trefiligt när pengarna kommer in, vill säga. Vi har en fire rescue, ja, det är inte så mycket mer. Hörsel, ja, det är med industrin som står för det. Vi saknar vatten och el, men det fixar vi lätt. Nu ska vi se. Hittar något så roligt. Jag hade någon. Jag ser att jag har ju rätt mycket här. Det var någon. Nej, jag kan inte använda den. Det ska vara kul att använda. Men då kan vi använda den här. Vad kostar den då? 800. Vi sätter en sån här. En förbrukare. Da. Där. Då använder vi el där också. Död person. Se. Sen till, har vi det någonstans? Har vi plats för det? Vi har gott på platsen. Så. Täcker väl inte allt, men alltid någonting täcker det. Nu ligger vi till med sjukhus då. Det gör vi någorlunda. Den där har jag inte råd med.
Jo, det har jag. Jag köper ett sjukhus också. Precis. Ja, vi klämmer upp det. Ja, nya byggnader. Ja. En sån. Vad kostar den? Ja, jag tar en sån också då. Då ska vi se. Hur ligger till el? Ja, det har vi. Vatten. Det var sämre med det. Ja, då var det fixat. Okej, okay, resident. Äntligen, nu börjar det lösa sig. Ska vi se vad det är med resident här. Jag tänkte jag skulle lägga precis... Vi lägger en sån. Och så tar vi lite sånt där. Så. Nu ska vi se om vi kan lägga något mer. Jag vill inte ha det i industrin. Och lite variation på det hela. Jag börjar närma mig nästa milstolpe snart, känns det som. Det blir bra bräck. För min hals, den håller inte så himla bra idag. Ska vi fixa väg någonstans då? Jag tror vi bygger väg. Så. En liten kort. Så. Sätta för bostäder här. Då vi tar så, så, så. Nu då. Snurra runt lite här och så. Ta lite här också, så där. Sen vill jag bli bland de här lite. Så då tar vi här. Sen tar vi resten. Tar vi en sån där. Och så drar vi en. Där. Drömda. Så. Och då är det fortfarande vattnet som är den viktigaste. Oj, oj, oj. Ja du. Nej, du måste få in lite mer pengar. Då kör vi igång igen. Ska vi se om det kommer någonting här. Då är det roligt. Ja, det kommer. Men då måste du ha el och det har ni, men måste få in till vattnet. Nu kommer du klara på vattnet. Ja, det kommer det. Ja, men nu pipen kommer. Titta. Om ni ska ha el också ska ni ha. Eller? Hur låg ni på elen då? Dåligt, dåligt. Dåligt. Gör vi så här då. Gå tillbaka lite grann. Så, så. Jag hade tänkt att bygga ihop vägen här sen. Här har jag tänkt att bygga ihop den. Fundera lite. Jag gör det.
Nu ska vi se var vi ligger någonstans här. Har vi ett tomt hus och ett tomt hus till. Jaja. Stan börjar växa lite grann åtminstone. Jag tror vi går in i det nya området här och kollar lite hur det ser ut. Ja, vi ska göra dem lite glada också. Just ni ska få någonting att leka med. Ska vi se vad vi hittar för något. En porky. Här är Stan. Han är lite av en nöjd med. Ska vi se om vi hittar något mer. Ja. För mig att... Kanske... Okej. Ska vi hitta någon lepack som vi kan ha också. Och så mycket mods här så att... Vad är det för något? Jag vet inte ens vad. Får kolla upp det sen. Ja. Så. Så blir riktigt glada med. Ja. Ja, okej. Ja, nej, men den kostar för mycket just nu, så det får det vara. Det får vara. Den där såg ju rolig ut, titta. Ska man kunna leka? Den såg häftig. Ja, det är någonting jag har tagit ner, så att det vet inte riktigt vad, men häftigt ser det ut att vara. Och här? Aha, det är lite plantage och parkering och sånt där. Om du kunde ha stått här istället. Det där tycker jag. Ja, ah, det kunde vara bättre. Det kunde vara verkligen mycket bättre tycker jag. Så. Ta bort den där. Så. Men hallå. Sorry. Och så sätter vi en urban station. Så ja, nu har vi täckning där också. Och så lägger vi lite mer hus här. Då ligger en sån där pensel. Rutt. Så, där vi. Jag vet att det blir. Och oj, kolla. Vem framför? Ja. Oj, vad underbart. Jaha, nej men nu brann det här igen, såg jag. Var är det brann någonstans? Mhm. Ja, jag ser att det går inte demons, okej. Väldigt stora krav på den fronten. Men då kan vi gå utanför stan lite grann och så... Jag har visat lite pengar nu att kunna bygga med. Jag har visat att det blir en liten stad i staden. Den där. Kör vi så här. Typ. Och så blir det hela öset, dröset med såna bostäder. Kolla hur vatten. Den första femte. Perfekt. Och el, det ska vi ha. Ja, det kommer i alla fall. Det hoppas vi. Och så kör vi igång igen. Ja. Jo då, nu kommer bostäderna. Då fick jag ner demanden lite grann åtminstone. Hoppas det här funkar. I längden så. Ja, 3800. Det tar sig. Det tar sig verkligen. Nej, ni ska ha vatten. Du ska ha vatten. Men däremot... dags att sätta en pump. Jag ska se, vad har vi den pumpen då? Da. Du är liten. Så. Sätt dig upp. Titta, nu.
Nu har vi. Och så måste vi då... Ja, nu ska vi sätta katolikt. Där inne. Och sen har vi den då. Vi kommer få problem med det. Det är Anders. Så. Plåken. Där. Och så sätter vi ett rör. Där. Juhu. Ja, det gick ju bra ändå. Det funkar. Jo. Time on. Time on, som man säger. Funkar bra. Ja, kan inte sitta och kolla på det där hela tiden. Nu ska vi se. Här saknar vi vatten. Men ni ska ha vatten. Eller? Har ni inte vatten? Varför har inte ni vatten? Kanske inte han ska ha vatten. Titta. Så. Nej, det var mitt fel. Så, nu finns det vatten. Skönt. Då var det klart. Ja, vi är närmast 5000. Det är en liten småstad här framme. Så att, vi kör till nästa minstolpe, som det ser ut just nu. Jaha, det brinner lite barbecue. Just det, jag hade dragit ner en mat, men jag har inte aktiverat den. Och det var med penseln man kan måla till träd och sånt där. Jag funderar på om jag bygger en väg här. Bygger den ut. Gör ihop den. Så. Gör så. Ja, okej, vi kan göra så. Gör så. Går den ihop. Där borta. Sen gör vi så att vi bygger en väg. En väg. Kanske en korsning. Oj då. Ah, saksam. Vad är det för en demon då? Är vi tar... Där kommer ni. Och så tar vi er här. Så, får vi se vad det blir. Det är något mysigt det. Nu ska vi se hur det ligger till. Ja, smoktetektiga. Ja, det är bra. Nu ska vi se. Har vi någon vatten här? Så. Polisstation. Kostar det? Ja, vi slänger ut en polisstation. Nu ska vi se. Öka till 2. Det är 3. Jag tror att vi börjar närma oss milstolpen här snart. Känns som ett bra avslut på den här delen. Nu ska vi se. Jag skruvar ner volymen. Se hur det här låter. Fortfarande lite väl. Så jag vill in lite till. Hoppas att det här hörs igen. För jag märkte att det blev lite lågt på slutet. Att man inte kan gå in och kolla. Nu ska vi se här. Har vi något problem med traffic? Va? Tror du 5 och 5 eller något sånt där? Då hamnar vi in med det. Oj. Vi tar en paus här. Då är vi där. Och sen ska vi se. Har vi någon polisaj här också? Sätt en... Jag ska se vad en polisaj nu. Vi har en polisaj här. Vad har vi inte en polisaj? Ute i universum? Nej, inte riktigt. Nu ska vi se. Där sätter vi en polisstation också. Så, då har vi. Kör på lite. Så vi löser sig nu då. Ja, uppdateringar. Det är underbart. Det känns bra då. Att det finns någonting. Aha.
Okej. Okay. Vad är det för en annan där? Nej, tror inte det. Tror inte det. Men det är kul att lyckas upp med vissa saker. Ja, det låter på bra. Det klingar på bra här. Underbart. Är vi så nära vi kan bli nu? Ja. Har vi el? Ja, där kom det. Då har vi cityplaneringsregler. Level 4 unique buildings. Oil. Industry specialization. Free public transport. Heavy traffic ban. Och ytterligare lite upplåsningar. Ah, det blir rätt kul nästa gång som han drog. Väl mött nästa gång i City Skylines. Ha det bra. Hej då.